1,7 mm. Denna vagn har även försett med extrautrustning och ett 48 knivars skäraggregat. Den teoretiska snittlängden är 37 mm. Denna vagn har även försett med extrautrustning, speedshop, knivslipningssystem, vilket knivarna kan slipas på bara 2 minuter. Effektbehovet är 190 hästkrafter. Cirkapriset för den är 1,580,000. Förlåt, 1,258,000. En 2,26 meter bred bekant med hög kapacitet för 4 inmattningskruvar för utmärkt materialflöde. Klarar effektiva av både bredare och bredaste strängar. Den helt nya snittverket ProCap har en V-formad snittryp på 650 mm. Ytterfingarna sitter bultade från axeln så det enkelt kan brytas vid en eventuell skada. De flytta snittgrejerna sitter i kassett och dubbla hemmaliska. Utrustat med vågsystem, vattenhållsmätare, elektronisk inställning av ballängden. Kan ni flytta fram en 5 meter till? Från kun. Transportbredden är 2,5 meter, arbetsläge 4 meter eller extern terminal. Lastar in rumbalor som kan vara 1,20, 90x1,40. Lastar in fyrkantsbalor. 80x90 och så 2 meter långa. Eller 120x30 och 5 meter långa. Maximal vikt är 1500 kilo. Facelappen ligger ungefär på 600,000. Och effektbehovet är 78 hästkrafter. Den ska ha ett oljeflöde på 40-60 liter. Det är det som är behovet. Det är en gubbarna i vårdballen som har planerat det. Det är en gubbarna i vårdballen.